Och vi drar igång nästa programpunkt. Ni får gärna komma in, ni som florerar ute bland båsen där ute. Men ni som är här och ni som är med på nätet, ni är varmt och hjärtligt välkomna till detta pass här om FN och FNs framtid. Anneli Börjesson heter jag, är ordförande i Svenska FN-förbundet. Jag kommer att leda den här diskussionen. FNs generalsekreterare Antonio Guterres, han har ju på uppdrag av världens länder arbetat fram en rapport som heter Our Common Agenda, vår gemensamma agenda på svenska. Den tar upp hans vision för de kommande 25 åren i förhållande till de utmaningar som mänskligheten står inför. Och den här rapporten innehåller en mängd idéer och förslag, inte bara på vad som behöver göras utan också hur. Och vi kommer nu att bena lite grann i den här rapporten och diskutera hur man kan se på den och vad som är särskilt viktigt. Med oss på scenen har vi Pelle Enarsson här borta som är senior rådgivare i UN Foundation. Och du har också jobbat många år i regeringskansliet. Och jag har också med mig här Albin Oskarsson som är ordförande i Göteborgs FN-förening. Så varmt och hjärtligt välkomna till er båda. Ni får förse er med mickar här så ni är beredda så de funkar. Jag tänker att jag ställer första frågan till dig här, Pelle. Du har ju arbetat intensivt med Our Common Agenda och jag tänker det finns kanske många som inte riktigt vet så mycket om den här rapporten. Hur skulle du beskriva den med lite kort bakgrund och varför det här dokumentet är så viktigt? Ja, men jag tror att det är viktigt att ge en liten kontext till den här rapporten. Generalsekreteraren hade ju hoppats fira FNs 75-årsdag. Och så kom pandemin och i blixtbelysning visade upp de problem som världen står inför. Generalsekreteraren själv kallade det faktiskt en X-ray, en röntgenbild av det multilaterala samarbetet. Och då fick han det här uppdraget att ta fram en rapport. Och jag tycker verkligen den är värd att läsa den här rapporten, för den hanterar de stora globala utmaningarna. Han fick en möjlighet att presentera för generalförsamlingen och medlemsstaterna de enorma utmaningar som vi som mänsklighet står inför. Och han pekar på grovt sett tre dimensioner. Den ena han lyfter fram är ojämlikheten inom länderna och problemen inom länderna. Det sociala kontraktet lyfter han upp. Och självklart pekar på behovet av genomförandet av Agenda 2030 snabbt, snabbare än vad vi har lyckats med. Men han lyfter också upp frågor som det vi hörde i den tidigare panelen med polariseringen, debattklimatet på internet och sådana saker. Så det är en ganska politisk agenda och det är ju knepigt för en generalsekreterare att börja lägga sig i vad länder ska göra. Men han lyfter i alla fall upp det här sociala, den sociala dimensionen. Det andra han tar upp är jämlikhet i världen. Alltså att vi kan inte ha den här enorma uppdelningen mellan fattiga och rika länder och ojämlikheten som finns. Och hur det spiller över också på våra allmänna nyttigheter. Hur vi använder haven för mycket, vi fiskar ut dem, klimatet såklart, de här stora globala ödesfrågorna. Och där har han ju tillsatt då den här high level panel, advisory panel med Stefan Löfven i, som ska hantera dem och kommer fram med en rapport senare. Den tredje dimensionen han lyfter fram är också, kanske tycker jag, det mest intressanta. Det har funnits diskussioner under tidigare, men det är mer hur ska vi ha solidaritet med framtida generationer? Vilka beslut fattar vi idag som faktiskt kan gagna framtida generationer? Att man tar in den dimensionen. Och det här är lite nytt för FN. Hur ska det, inte bara för FN ska jag säga, det är väl för väldigt många länder så finns den dimensionen inte med. Så det här är tre sätt som man skulle kunna sortera upp den här rapporten. Sen finns det mängder med olika förslag och vi kan komma tillbaka till dem sen i diskussionen kanske. Mm, tack så mycket för den introduktionen där, Pelle. Den här rapporten riktar ju sig i hög grad till unga och som du nämner här att det handlar om framtida generationer också.
Det talas ofta om att man vill lyfta in de ungas synpunkter i FN-arbetet. Och då tänker jag att jag ska vända mig till dig här, Albin. Hur skulle du säga att man har lyckats med det i rapporten? Nej, men jag tycker att Guterres i rapporten har lyckats väldigt väl med att inkludera ungdomars synpunkter och även perspektiv i stort. I rapporten så finns det en mängd förslag, som Pelle sa, som syftar till att öka inkluderingen av ungdomars perspektiv inom FN-systemet. Men också ungdomars deltagande i FN-systemet, vilket jag tycker är väldigt bra. Och när jag läser den här rapporten så tycker jag mig finna en mängd olika röda trådar. Och en av de här röda trådarna kan jag tycka är hänsynstagande till ungdomar, ungdomliga generationer, men också framtida generationer. Vilket jag tycker sammanfattningsvis att han har lyckats väldigt väl med att inkludera ungdomars perspektiv och synpunkter i rapporten. Toppen. Pelle, om man ser till det här med unga, så du har ju varit med aktivt och se till att få med det här på ett sätt, kan man säga, i rapporten. Kan du beskriva lite hur arbetet har gått till här med det som Albin beskriver? Nej, men det är jätteintressant, för det, jag tror kanske att det är första gången en sån här rapport har sånt stort inflytande av ungdomsperspektiv. Och jag jobbar ju nu på UN Foundation i New York, och vi tillsatte en grupp ungdomar som vi kallar Next Generation Fellows. Vi pratar ju ofta om Senior Fellows som seniora rådgivare, men vi tillsatte då Next Generation Fellows, ett gäng unga aktivister från olika håll och kanter. De kommer från olika organisationer som vi samarbetar med. Och de tog fram en egen rapport som de kallar Our Future Agenda. Och den tycker jag ni ska plocka på. Den finns borta i FN-förbundets monter, där de på ett väldigt konkret sätt tar upp en massa förslag. Och vi gjorde någon typ av beräkning av hur mycket av de här förslagen kom med. Och inte ordagrant kanske, men vi tror kanske att 80% av förslagen finns med i en eller annan form i generalsekreterarens rapport. Så det visar vilket inflytande den här processen hade. Och det var ju en djup konsultativ process med ungdomsorganisationer runt om i världen, och så lanserade vi den här rapporten samtidigt som generalsekreteraren lanserade hans rapport. Tack för det. Jag tänker där, Albin, skulle du säga att det finns några tankar och idéer i rapporten som liksom är särskilt intressanta från ett ungdomsperspektiv? Ja, men först och främst kan jag säga att det finns en rad olika mängd förslag som är väldigt intressanta. Men ett förslag som fångade mitt intresse väldigt mycket, det var det här att inrätta ett särskilt sändebud för framtida generationer, som vi har pratat lite om nu. Och själva syftet med det här sändebudet, du kanske kan rätta mig om jag säger något fel här nu, men själva syftet var förstås som med det här särskilda sändebudet för framtida generationer, det är just att man ska föra talan för framtida generationer, de som helt enkelt inte har fött än, så att säga. Och det jag tycker är så bra och spännande med det här förslaget var lite som Pelle sa förut, att man får till det här långsiktiga tänket som man idag inte har. Och jag tror faktiskt att det här sändebudet kan ha en väldigt positiv effekt, både inom FN-systemet, då vi får lite mer långsiktigt tänk när vi fattar beslut. För jag tror att det är nödvändigt för att komma till bukt med de utmaningar vi står inför. Men sen tror jag också att inrättandet av ett särskilt sändebud för framtida generationer på internationell nivå inom FN faktiskt kan inspirera andra, exempelvis stater, att stater på liksom nationell och lokal nivå inrättar liknande sändebud för framtida generationer. Så jag tror att det här är väldigt ett bra förslag, helt enkelt. Pelle? Ja, men det här är ju superintressant, Albin, för det är precis det jag tror att generalsekreteraren vill åstadkomma. Och jag hoppas att vi kan få stöd för det här i Sverige också. Vi har ju vår klassiska ombudsmannafunktion. Det är ju någonting som Sverige har uppfunnit. Men vi har ingen ombudsman för framtida generationer i Sverige. Så det är någonting som vi konkret skulle faktiskt kunna göra här. Så att när väl ett sånt här sändebud utses, att det finns en krets av medlemsländer som faktiskt ger stöd till det här arbetet, då kan man skapa ett forum för den här typen av diskussion. Och jag tror att det här framtidsgenerationsperspektivet, att man då kan komma bort ifrån den här dagliga krishanteringen som alltid FN fastnar i. Den här rapporten nu, kommer agenda, implementeringen av den och diskussionen av den, så kommer ju Ukraina-kriget emellan, och det har satt käppar i hjulet för en del av implementeringen. Därför att vi har en tendens att alltid hantera kriser.
Men om man kan få ett sändebud som har det här längre perspektivet, så kan man försöka bibehålla den diskussionen för de mer långsiktiga frågorna. Men det är klart att då måste det också hända i medlemsstaterna. Annars är ju en sån sändebud helt ensam. Så att vi behöver ha institutioner liknande en sån, även nationellt. Och det finns en del intressanta exempel. Wales i Storbritannien, där har regionregeringen en kommissionär för framtida generationer som faktiskt har delvis vetorätt över politikernas beslut. Så det finns exempel på det. Så att jag tror att vi skulle kunna inspireras av det, och även här i Sverige, och få en sån mer oberoende instans som har framtida generationers perspektiv och föder in i den politiska diskussionen. Just det. Nej, men det är ju oerhört viktigt och bra att det kommer sådana här förslag som kommer fram, att vi kan försöka ta vidare det och så. Det ska ju vara en stor konferens, ett stort framtidsmöte i FN 2024 i september, The Summit for the Future. Om man tittar på den här processen nu med Our Common Agenda och det här toppmötet då, är det några förhoppningar som ni säger att ni har särskilt kring detta? Det är så mycket som händer i världen nu, och precis som ni har nämnt här så är det ju mycket fokus på kriserna här och nu, och det kan vara svårt med de här längre perspektiven. Men om man ser ändå att det här mötet ska hållas och att vi har den här rapporten och så, vad har ni för förhoppningar kring det här? Ja, men mina förhoppningar inför det här toppmötet är att deltagarna på mötet faktiskt ser över sig själva med kritiska ögon och tar frågorna på allvar. Och jag tycker också, som vi har pratat om lite här, att man faktiskt låter sig själva tänka långsiktigt och se förbi en mandatperiod, två mandatperioder. Man måste se längre, för vi har helt enkelt inte råd med det här kortsiktiga tänket. Så min förhoppning är bland annat att man låter sig själva tänka långsiktigt. Och sen så är jag försiktigt optimistisk, som Jan Eliasson brukar säga, över att man faktiskt kommer inrätta det här särskilda sändebudet för framtida generationer. För jag tror faktiskt det kommer ha en positiv effekt. Ja, nej men, jag tycker ni ska lägga det datumet på minne. Det är redan beslutat faktiskt att det är den 22-23 september 2024 så ska FN ha ett Summit for the Future, alltså ett framtidstoppmöte. Och jag tror vi behöver mobilisera människor att bli intresserade av det här. Därför att det här är en process som börjar nu. Vi pratar väldigt mycket om networked and inclusive multilateralism. Det vill säga att vi kan inte låta bara medlemsstaterna ta hand om FN-frågor, det multilaterala. Utan människor, civilsamhället, ungdomar måste in i det här. Och vi måste börja mobilisera intresse för det här toppmötet redan nu. Därför att jag tror att det här kan bli riktigt ett ödestoppmöte på något sätt. Därför att vi kommer då vara några år innan, 6 år innan 2030. Vi har de 2 åren kvar att genomföra Agenda 2030 och utvecklingsmålen. Vi måste börja prata om vad som ska hända efter det. Vi håller på med klimatförhandlingar. Allt det här kan komma ihop. Och då har vi då den här högnivåpanelen som Stefan Löfven sitter med, som ska leverera ett bidrag. Vi ska jobba med våra ungdomar med ett nytt bidrag. Men vi behöver en massmobilisering för det här mötet. Vi behöver skapa intresse för multilateralismen inför det. Tack så mycket båda där. Jag tänker också det här nu, att det har ju hänt en del i världen minst sagt sedan den här rapporten togs fram. Inte minst då Rysslands invasion av Ukraina. Hur tänker ni kring idéerna i rapporten när man sätter det i relation till utvecklingen som har varit här nu under 2022? Ja, men det som jag sa tidigare så har det här satt käppar i hjulet, därför att samarbetsklimatet i FN är ju väldigt tufft just nu på grund av Ukraina-konflikten. Men i rapporten så lyfter ju generalsekreteraren själv fram någonting han kallar The New Agenda for Peace, alltså en ny fredsagenda, och han lyfter upp nedrustningsfrågorna. Jag tror ju att med de här förskräckliga kärnvapenshoten som vi har hört bara de senaste dagarna upprepas, alltså att vi måste få igång en diskussion igen om att visionen om ett helt kärnvapenfritt samhälle, det måste tillbaka på agendan. Vi måste även där vi får inte glömma bort att den frågan finns, helt enkelt. Så jag
förhoppningsvis så kan det leda till en lite mer energi i nedrustningsförhandlingarna. Jag hoppas det i alla fall. Jag kan bara instämma i det Pelle säger, och jag tycker samtidigt också att den här rapporten bara blivit mer aktuell och relevant sedan invasionen av Ukraina. För som du sa här, så finns en rad förslag för hur fredsarbetet inom FN kan förändras och bli starkare. Och som vi vet så har ju kriget i Ukraina liksom försatt människor på flykt, skapat orolig ekonomi. Så jag tycker att de förslagen som finns i rapporten borde bli till verklighet, och det är liksom redan igår så att säga. Så jag gillar, som du sa Pelle, så tycker jag det är dags att vi får mobilisera oss för att börja prata mer om och lyfta upp just nedrustningsfrågorna och få upp dem på agendan. Så det skulle jag säga är liksom kopplat till kriget i Ukraina. Just det. En sista fråga här nu innan vi avslutar. Jag tänker att många som är här idag känner säkert till Agenda 2030. Och nu då har vi Our Common Agenda också. Vad är det för skillnad på de här, eller likheter, eller hur hänger de ihop liksom, så att vi kan förstå sambandet där? Nej, men jag tror, som jag sa inledningsvis, alltså, det handlar ju om att få en accelererad genomförande av 2030 för att skapa en bättre framtid för framtida generationer. Det är det handlar om. De är ju super, det är ju helt sammankopplat. Det finns vissa medlemsstater som tycker att hela det här framtidsfokuset kanske ta bort ifrån ansvaret att genomföra Agenda 2030 nu. Och jag kan se viss risk med det, framförallt om länder som Sverige och andra börjar skära ner i biståndet. Jag tror att det är, vi kommer behöva ha mycket mer bistånd för att genomföra Agenda 2030. Så att det finns en rädsla bland många av de fattigare länderna att det här framtidsfokus kanske tar bort fokus från genomförandet idag. Men vi gör i alla fall kopplingen att vi måste ju investera nu för de framtida generationerna. Det är nu vi behöver skapa utbildningssystem som ska ta hand om de kanske 11 miljarder människor som ska födas de nästa 80 åren. Det är ofattbart många människor som ska få skolgång, hälsovård. Så att Agenda 2030, genomförandet av den nu, handlar om även de framtida generationerna. Så är det verkligen. Det var bra avslutande ord tycker jag där, Pelle. Det är nu som vi behöver göra något åt det här, verkligen. Jag vill tacka er båda så mycket för att ni har varit med och medverkat här idag. Varmt tack till er i publiken, både ni som är med på nätet och ni som sitter här. Svenska FN-förbundet har en monter där borta. Ni får gärna komma bort och ställa frågor till Pelle och Albin. Om ni vill engagera er i det här arbetet så har Göteborgs FN-förening många aktiviteter på gång där man kan göra så. Så ni är varmt och hjärtligt välkomna dit. Det finns en sammanfattning på FN-förbundets hemsida fn.se utav Our Common Agenda. Om ni söker på vår gemensamma agenda så hittar ni den där och kan bli lite mer insatta i vad det här handlar om. Ni har också såklart möjlighet att bli medlemmar i Svenska FN-förbundet om ni vill när ni går in på vår hemsida. Så med det så tackar jag så mycket både våra medverkande här på scen och alla ni i publiken som kom hit idag. Tack!